Gärna och välkommen! Tack så hemskt mycket! Ja, hur står det till? Det är jättebra. Mm. Det, och framförallt så är det gott att vara här. Mm. Jag, har så, eh, jag har varit så imponerad av ditt idoga arbete för att lyckas få till den här sittningen. Så det, ja, det var fruktansvärt. Ska ja, du veta. Jag ber du, om ursäkt. Är inte, men. Är, nej, men så är det ibland. Ja. Men nu känns det att du får bli intervjuad då, som kändis som är här då? Jag har hela dagen varit, det har varit lite fjärilar i magen. Nu kommer höjdpunkten i min mm, karriär. Jag, jag det ja. så det nej, känns jättebra mm. känns bra att vara här. Jag gillar, jag gillar den här miljön. Mm. Den här, får den att känna sig hemma. Ja, men det är fint. Mm. Jag tänkte börja med lite roliga frågor. här Vem har du som frisör? Oj, jo, det har en tjej som heter Karin. Jag kommer nästan inte ihåg vad hon hette, så ofta okay. klipper jag mig. Men eh, Karin heter min frisör. Mm. Sen ofta klipper jag mig på TV. Alltså när vi gör programmen och sådär så, där, så mm. fixar de alltid så att jag ska se och likadan ut. kurser och sånt där. Okay. Mm. Hur började din karriär från början nu då? Eh, den långa vägen så började jag när jag var fyra år. Började jag spela när jag var fem och uppträdde första gången när jag var sex. Det, det var, var på scener vägen. och sånt då? Ja, på var? scen. Mm. Men eh, den liksom mer officiella vägen är nog att jag började som gatumusikant i Göteborg i början på 80-talet, eller 1980. Mm. Och eh, spelade som gatumusikant i sju år. Och sen rullade det på därifrån. Och Så det blev eh, mer och mer gig och större och större och mm. ibland mindre och mindre. Och Men jag har alltid uppträtt. Liksom. Alltså jag har uppträtt sen jag var liten, liten, liten. Så då är du, du är född till att vara artist i princip? Eller? Ja, det har liksom aldrig fatt, funnits ett, eh, en tanke i huvudet om att man ska göra något annat. Mm. Det har liksom alltid varit eh, så självklart att det är detta jag ska göra. När man ser bakåt, så ser man, alltså man liksom linjen så tydligt att, att okay, det är detta mm. jag ska göra. Men samtidigt så kan jag ibland känna att eh, det hade varit kul att vara lite mer intresserad av något annat också. Men jag, är så, jag är så oerhört intresserad av musik, och underhållning och, och att stå på scen. Och, TV numera och radio och allt, allt, eller allt som jag har med media att göra. Jag tycker mm. det är grymt kul liksom. Du, du har inget band eller så eller? Har du på att starta någonting? Äh, Nej, inte, inte... Det var faktiskt just han som ringde, han som jag spelar med ofta. <här> okay. eh, Kalle Moreus. Vi spelar mm. ganska mycket ihop. Och så... Eh, alltså jag hade ett band som hette Triple N Touch i, mellan 85 och 99. <här> och vi var på den tiden, eh, det var ju innan ni var i steget. Ja. Men, men då, då var vi väldigt framgångsrika, eller ganska framgångsrika i alla fall, och turnerade väldigt mycket i Sverige. Och, fast jag, jag kan tycka att det var roligare efteråt, för att där var vi så... Vi var hela tiden tillsammans. Alltså mm. nu får jag Ena dagen står man och spelar med Kalle, Moré, och så andra står man och gör med det. Och, och så, så gör man med massa olika istället, stället, mm. vilket jag kan tycka är mycket roligare. Okay. och ja. få spela med massa. Mm. Jag få läsa delen här nu då. Ja. Hur började du känna han och hur kom du i kontakt med honom? Och... Det började... Alltså Lasse fick ju ett ganska stort break. Jag hade sett Lasse när han spelade på Nationalteatern. Han gjorde en roll i en pjäs som hette Peter Pan. Mm. Eh, på Nationalteatern. Och då hade jag sett Lasse. Vad var jag såg honom. Sen så kom det en figur som då hette Kurt Olsson. Och, eh, som blev väldigt stor i radion i Göteborg. Det började där. Började, och så hade han en föreställning på nätterna, vilket var en jäkla smart idé uppe på Nationalteatern, som hette Uppståndet. Mm. Eh, där de på nätterna bara bjöd in massa artister som var i stan, när de hade giggat klart så kom de dit. Okay. Och så blev föreställningen vad den blev, så att säga. Den var helt mm. orepeterad. Och så var ju Kurtan då, eller Lasse, eh, som höll i detta med tillsammans med Arne. Då. Och det var, alltså, det var så otroligt roliga gig, för det var så mm. spontant. Och vi som grupp och tripplarna, var väldigt spontana, också, så det passade oss. väldigt bra. Så Året efter, när Lasse skulle sätta upp... Då hade Lasse breakat ganska mycket. och det var alltså Kurt Olsson-feber var i Sverige. Mm. Då skulle vi sätta, sätta upp en show på Valand, eller Lasse skulle göra det. Och Den hette Nattståndet. Den, eller Uppståndet, jag kommer inte ihåg. So yeah. ehm, och då det. De oss om vi ville vara med i Tripplarna. Mm. Det var första gången jag jobbade ihop med Lasse på mm. riktigt. Liksom. Under den perioden då spelade vi kanske, om det var tio veckor eller något sånt här uppe på Walland. Och under den perioden så blev vi lite hej och hej med varandra. Han blev bra på mm. Ja, sen, sen vet jag faktiskt inte riktigt, alltså jag, för jag har tänkt på det i efterhand. Alltså sen Lasse gick bort och tänkt tänkte mm. på alltså hur blev vi så otroligt nära som vi blev. För Lasse var ju min. Alltså Lasse var min absolut närmsta kompis, och jag mm. var absolut hans närmsta kompis. Det mm. finns säkert andra som säger samma ja. sak Men vi var grymt nära i alla fall. Mm. Eh, och jag kände... Jag på att riva hela kulissen. Eh, jag har tänkt på det. Var blev vi så där tajta med varandra? Mm. Och det, det, det har inte jag riktigt hittat. Men vi blev väldigt tajta, vi blev tajta ganska tidigt. Så vi, var, mm. vi hann var kompisar i... Över 20 år var vi ju liksom väldigt, alltså umgicks väldigt mycket. Mm. Vi umgicks ju flera gånger i veckan jämt. Ja. Pratar men, med varandra varenda dag i telefon och sådär. Liksom. Men ni kallades ju såhär på stan och sånt, på krogen och sånt. Jo, jo, det men. Det nu? jo, jo men. men hur kändes det med för allmänheten och att Ni liksom är känd, välkända, vi folk kollar på att ta grafer. och... Ja men så blir allt. det ju. Men, men vi, men är ju, vana eller? eller? vi är ju båda, eller var båda då, eller är, eh, alltså ganska Folkligt förankrade, mm. alltså, vi har ju inga problem, eller det har aldrig varit med om Lasse, att vi skulle ha problem om någon kom fram mm. eller någon ville köta eller något sånt där. Det visste man ju, alltså, går vi två ut så blev det ju att man pratade med massa tal, människor ja. naturligtvis, det, och så är det. Fast vi, vi var nog mer ofta att vi satt hemma hos varandra, Att han, han och hans eh, första fru som heter Unni och andra som heter Nini. Eh, att vi var tillsammans hemma hos oss eller mm. hemma hos dem så att säga där vi satt och spelade spel och lekte och drack vin mm. och käkade middagar och allt vad man nu gör som kompis liksom. mm. Så det vi, vi, hade, vi hade väldigt mycket att göra med varandra mm. hela tiden. Ja, det eh, och det var så där. Det är fortfarande det är så skönt. Jag har inte tagit jag har liksom tagit bort Lasse. Lasse ligger på kort nummer han ligger på kort nummer ett i min telefon och mm. har alltid gjort sen eh, och ibland så råkar man komma åt den, för jag har inte tagit bort han liksom. Jag kan inte ta bort han, det går inte. Nej, det känns lite... Ja, det, det blir ja. lite konstigt då. Så ibland ringer jag upp han och misstag liksom, mm. när man har telefonen på något sätt. Så... Och då ser jag, jävla Lasse liksom, jag kommer i bilden ja. upp på Lasse liksom. Och, så, och så, så blir det så där precis som, ah, nu ville vi varandra ja. någonting. Så det blir en liten god, Och jag tycker tyck faktiskt det är jävligt mysigt. Något att han försöker, på andra sidan fick ja, han, han... Ja, han försöker ta ett litet snack med mig ja. där. Och vi pratar med varandra. Mm. Vi, vi bodde... Alltså under tiden... Lasse var, sjuk, Lasse var ju sjuk ganska länge, eller väldigt länge. Och eh, av massa skäl så ville inte Lasse berätta det för någon att han var dålig. Och, eh, alltså för, för det första så var det att han, han ville stå på scen. Och han ville inte att publiken skulle sitta och känna, liksom, tycka synd om honom. Han ville vara, att det skulle vara som vanligt. Mm. Så det var egentligen jag och hans familj som visste hur det stod till och, och det, det gjorde ju att under de sista åren så blev vi alltså, ännu tightare där, mm. alltså, där, man, där man inte behöver ha några masker på sig mm. när man pratar utan man kan vara helt öppen när man vet att, nu vet ju vi att vi ska dö du och jag med men ja. man vet inte så utsatt vilken tid Nej. det är. Liksom. Men det, det gjorde att vi, visste, att vi visste vad vi hade för tidsperiod på oss vilket gjorde att vi vi blev väldigt, väldigt öppna med varandra, vilket är jäkligt skönt att kunna bli med en kompis att det inte finns några masker, det finns inte några låtar. Låt. Man döljer och, ingenting för varandra. Man är helt ärlig. Och Framförallt under de sista sex månaderna när Lasse låg på sjukhus, och jag, då bodde jag ju väldigt, väldigt mycket hos honom mm. på sjukhuset. Och det var, Samtidigt som det var en otroligt sorglig tid så var det samtidigt en otroligt varm tid. För vi, mm. Det var sådär när Lasse gick bort så hade vi verkligen vi hade pratat om allting. Man hade det, pratat det var inget olöst, och det var inget kvar. Jag, jag, vet, jag tror att jag är den människan på jorden som vet mest om honom liksom, och vet saker som, som ingen annan vet. Liksom, mm. och, och han vet samma sak om mig. Liksom, och det, för Alla människor har ju liksom en annan agenda också, att man har en hemlig sida, eller en, ja. en privat sida. så att säga. Mm. Men det var så intressant att bli så privat med en annan människa som jag blev med en Lasse. Liksom. Ja det är inte dåligt. Nej. Eh, vi ska också ta reda på, du minns när han gjorde Kurt Absolut. Du gjorde av de här eh, förda blommor och sånt där. Mm. Då fanns det en reportage om att det var innanför mm. Det minns du? Mm. Mm. Absolut. Eh, nu är du satt och tänkte jag ställa några frågor därifrån. Åh, mm. oh, riktiga, ja, riktiga ja. nu. Har du koskräck? Nej det har jag nog inte men jag har varit i en sån eh, fruktansvärd, det är världens bästa fråga för övrigt. Okay, ja. För den, eh, på något konstigt sätt så sa den väldigt mycket om folk. Mm. Men eh, nej, jag har nog inte, kosgek, jag inte. Ja, Men jag har varit i någon sån där, jag vet att vi spelar in någon grej då låg vi i en hage och ska komma massa kor och då vet vi att jobba springa mm. av någon anledning. Men det, och då börjar korna också springa. Så jag kanske har lite koskräck. Längst här, inne någonstans. Ja, vet inte om Kommer ska. den nu hur brett jag hoppat eller? Ja, det, det har vi tyvärr inte, stått står inte med här i nej, vårt manus här. Ehm. Har du katt då? eller har du något husdjur? Ja, katt. Har du katt. Tror du katten har koskräck? Katten har nog eh, koskräck, absolut, för katten mm. har skräck för allting verkar det som. Den kan katten ena. är lite bombad. Utan jag. kanske möss och sånt eller? Kanske ja, det är Nej, den, det är också möss. Alltså jag vet att vi hade en, en mus, vi hade två katter, eller nu har den ena försvunnit, mm. men. Vi hade två katter och de här två katterna är liksom extremt bortskämda och då, hade vi, då fick vi möss i våra hus samma. Mm. Så tänkte jag, då hämtar jag Ronja och Rasmus. De, på S. Va? Mm. Och de såg bara, då stängde vi in musen i det här. Vi lyckades stänga in den här musen i det här lilla området och slängde jag in Rasmus och Ronja. Nu blir det bra va. Och de bara tittar på den här musen liksom. Mm. Nej, vi vill ha den här shiba. Ja, de, var färdig. de vill ha den där snygga med ja. liksom silverbestick. Och, ja, just det. Så det blir inga möss där. Men allmänt då tyckte de Lasse helt.. Vad ska säga, i allmänhet, hur var han som Han var alltid så här rolig och Nej, det är, alltså det är ingen. Ingen är så rolig som man är när man jobbar. Alltså ingen, alla har ju en privat sida, så är det ju. Mm. Lasse var fruktansvärt rolig privat. Alltså vi, vi skrattade oerhört mycket. Mm. Lasse hade en... Han, han hade en sida att han aldrig gav sig. Framförallt om han blev Satt man och pratade politik, så han, han gav han sig aldrig på sina värderingar och sina mm. tankar. Han var en av de mest varma människor jag har träffat. Eh, han var... Eh, jag tror aldrig vi, alltså vi bråkade... Alltså, alltså, Ni var det ovänner så ovänner? Nej, jag tror faktiskt Nej. aldrig vi var ovänner. Däremot så hade vi extremt mycket diskussioner om mm. saker där vi kanske ibland tyckte annorlunda. Eh, om vissa saker. Och det, och det kunde vara om kvällen blev sen så att säga, och vi mm. hade suttit och öppnat den andra vinflaskan. Mm. Så kunde det ibland bli lite att det blir lite kört. men jag tror aldrig vi var ovänner. Vi gick väldigt ofta på Åby, båda två var intresserade, eller vi var inte så intresserade egentligen, men vi, vi tyckte det var kul att sitta på OB och spela på hästar och vi spelade inte för mycket pengar. Men, vi men satt, det blev aldrig miljonärer då på hästar? Eller? Är inte direkt. direkt <laughs> men vi, vi, alltså det Nej. var inte mycket pengar, men vi satt där och åt åt att tillsammans ja, kul, och, så. och hade trevligt ja. liksom. Och så kom vi på att vi skulle köpa en häst, jag och lasse. Mm. Och eh, och den här hästen skulle vi då döpa till Snabbare Och, eh, och vi, fick, vi hann liksom aldrig göra det tyvärr. Nu har jag faktiskt ah. köpt en häst och den har försökt att döpa till snabbare. bara för, okay. för Lasses... Eh... Det gick inte bra eller? Gick det bra? Då Nej, den är, den är för ung nu för att starta men den är för gammal för att döpas om så ja, det gick alltså. inte att döpa den tyvärr. Men eh, den, i mitt huvud heter den snabbare. Mm. Det är Lasses häst på något sätt. Mm. Och vi, alltså, vi hade... Alltså Lasse var... Alltså han, var, han var en väldigt speciell människa, just att han var så otroligt mjuk mot andra. människor. Alltså han var alltid, han hade, han, alltså jag vet ingen människa som ställt upp så mycket. Jag vet att jag gör mycket grejer och gig och, och liksom hjälper till. och så där. Men ibland känner man att det kan bli lite mycket när man inte hinner med. sig själv. Liksom. Och så har Man har giggat en månad 25 gig och så har man inte fakturerat ett, av dem Nej. utan bara gjort gratis -gig hela tiden. Det, Ibland kan det bli lite Oh, nu, har jag, nu har jag hjälpt till för mycket. Mm. Liksom. Nu, får jag, nu får jag faktiskt tänka på mig själv. lite också. Liksom. Ja, men Lasse var... Alltså, han kunde ha fem såna gig om dagen mm. och aldrig klaga över det. Och jag, mm. säger jag faktiskt själv att jag klagar mycket mer än honom när det gäller att man gör för mycket välgörande ändamål. Liksom. Men, men Lasse var Han var otroligt snäll alltså, mm. och ställde upp för allt och alla. Och, men sen, sen hade han ju också jag menar, vi kunde sitta sidor, på och vi ut ute och folk drar i en. Liksom, då kan ju han också tända till. Lasse hade temperament absolut. Och liksom var... Men han var, alltså han var människa. Och även all den framgång Lasse fick så blev han aldrig, alltså aldrig styv i korken eller något sånt där, eller blev nån eh, kaxig. Eller, alltså jag, aldrig, jag tror aldrig jag hört Lasse säga nåt sånt. Däremot var han jävligt stolt över sin, vad han hade åstadkommit. Och jag vet, han fick, eh, bland de sista sakerna han gjorde var ju film. Um, vad heter de filmerna nu? Erin Huss Just det, mm. tack. Och det en Och det blev han så himla glad att han fick den rollen. Han blev det. Och alltså, där ringde han, kommer Han ringde och var så jäkla stolt att han hade fått detta. Så han, han precis som alla andra, blev ju glad över saker, positiva saker ja, som det, hände det. I, i karriär och sådär. Mm. Jag kom ihåg när han tog Let's var precis då han blev sjuk. Mm. Eh, tyckte han det var skitroligt och jag hatade det. Jag, jag ville verkligen inte att han skulle göra det här. Men vad, vad folk inte visste var att han var dålig under tiden han gjorde det. Så det var ju extra svårt för honom att, att göra detta, allt det här som man då måste göra i det där programmet. Men det var... Lasse var sån. Han var sån person ja? han var faktiskt ja. sån. Alltså, sista, jag, då, en av de få gånger jag skällt på nu sa jag att jag inte skällde på honom. Men en gång skällde jag på honom och det var när han skulle åka ner och jag fångade på fortet. Som, då var han sista sommar. Mm. Och han kunde inte gå för trappan liksom i slutet där. Man skulle ändå göra detta då. och då skällde jag på honom tyckte att han absolut inte skulle göra detta för att det var bättre att han var... Men han är en sån där att eh, han får ett erbjudande och, mm. och han har så svårt att tacka nej kanske eller en sån där. Han en sån, var han en sån person tror du? Alltså Lasse var <hör> nog lite grann att han kände att varje erbjudande är det sista om, om mm. han tackar nej en gång så får han inte mer. Alltså han trodde aldrig på sin egen förmåga lite kan jag känna. att Han trodde alltid att eh, varför vill de ha mig egentligen? Vad gör jag? Liksom? Vad är jag för? Alltså, de flesta artister är egentligen sådana att, utan de här eh, kaxnissarna. Liksom, men ofta är ju en artist ganska osäker i, och det var ju Lasse också på något sätt, att man, att, eh, man, man kände det där att man åh, tackar jag nej till detta så får jag inte det. Och ja. Så, så han, han var väldigt glad jag tackar att jag tacka han. ja. Han jobbade extremt mycket för mycket skulle jag vilja säga. Du bor inte i Göteborg va? Nej, jag bor i Du i... Onsala. Mm. Mm. Har du åkt spårvagn någon gång? Absolut. Mm. Hur känns det att åka spårvagn så i Göteborg? Känner du den här Göteborgskänslan? Känner du dig som en riktig göteborgare även fast du bor en bit utanför? Jag, jag är född i alltså mm. vilket vilket jag hävdar är det riktiga Göteborg. Och, alltså jag, är, jag har bott i Göteborg i hela mitt vuxna liv, eller fram till vad är det, 95 eller 96. Eh, och jag, alltså jag är ju väldigt mycket göteborgare i allting jag gör och tänker. Men däremot, så, så beroende av jag var av Göteborg, eh, känner jag inte längre. Alltså jag var, då, när vi, jag bodde i stan, så var det väldigt svårt för min familj att dra mig dit jag nu hamnade. Men nu när jag väl har hamnat där så har jag väldigt lite längtan kvar eller tillbaks mm. till Göteborg. Alltså jag trivs väldigt bra där jag bor liksom. och det är, det är ganska skönt att komma bort från en så pass stor stad som Göteborg och komma till landet liksom. Ja, jag förstår det. Riktigt centrum här och stora... Ja men det är ju så. Det är liksom, men däremot så har jag, alltså jag har ju Göteborg i bröstmjölken liksom. Du är en infödd göteborgare kan Ja absolut. absolut. Mm. Vi skulle köra sex snabba frågor här också. Mm. Mm. Ja, om du får välja mellan Stockholm eller Göteborg? <laughs> och den är lite svår, faktiskt. Mm. Alltså, jag, jag tycker väldigt mycket om Stockholm. jag tycker Det är en otroligt fin stad, men jag tycker mer om göteborgaren. Mm. Jag tycker bättre om Stockholm som stad, för jag tycker vi har förstört Göteborg så mycket med att eh, riva gammalt och bygga upp fula jävla hus. Och sådär. Det tycker jag faktiskt. Och så kan jag tycka att, att vad Göteborg gör med Glada, goa, hej och ho. Eh, när man sitter på direktionsnivå och bestämmer mm. sådana saker, tycker jag är öken. Ja. Så jag älskar Göteborgen, den riktiga Göteborgen mm. älskar jag. Men jag diggar inte riktigt vad man har upp med Göteborg. Så där, då väljer jag både Stockholm och Göteborg, måste jag faktiskt göra. Ja. Okej, okay. ja, då ska vi se. Om du får välja mellan spårvagn och buss? Spårvagn absolut. Är, jag älskar på, Jag tycker det är helt, mm. jag tycker det är världens finaste. Utan de italienska sketvagnarna. Mm. Ja, det var, <laughs> Nej, det var ingen bra... Det var ingen bra. Det var ingen hit. Nej. Eh, om du får följa mellan hus eller lägenhet. nu... Hade... Alltså fick vi se att du bodde i Göteborg kvar nu. Men skulle du tänka dig att lämna Göteborg för tio år sedan säger vi då. När du alltså då var det så här, min, min fru då. Hon, hon slet ganska bra med mig där. Mm. Jag sa, kom, aldrig i hela mitt liv äga ett hus. Och jag kommer aldrig i hela mitt liv flytta från Majorna där jag bodde. Då, eh, och sätta mig i en, alltså jag ska bo i en lägenhet och det ska jag göra hela mitt liv. För jag är uppväxt i lägenhet, jag är uppväxt ja. väldigt mycket så. Men idag, idag säger jag 100% hus. Alltså det? Det, det, det är en stor skillnad är det. Ja det är ju ja. alltså, skillnad natt och ja. dag. Jag trivs väldigt, väldigt bra i hus. Men det är nog framförallt för, inte för huset som sådant, utan det är nog mest för Alltså altanen och tomten att man kan komma ut på ett annat sätt liksom. Ja det blir inte så instängt. Nej, alltså jag sitter väldigt mycket ute. Mm. Så det för mig är det lite skönt. Nu ska du få en annan fråga här. Eh, Janne Josefsson fick den förra gången. Han svarade varken ja eller nej. Han visste inte vad han skulle svara. Oj, Om du det är får... ja. nu. Vänta jag får förbereda ja, mig. Jag Jävlar får tänka här nu. Kan man springa rätt ut genom dörren och bara skita i detta? Ja, men, valet är fritt. Ja, shoot. P-vakt eller biljettkontrollant? Oj, här kommer vi in på de svåra grejerna. Just det. Du, eh, jag har en vad kan jag var 15-16. Det är enda gången jag blivit anklagad för någonting. Våld mot tjänsteman. Mm. Nu får du ett scoop här. Okay. Det, och det var eh, en biljettkontrollant blev riktigt förbannad. av någon anledning. Jag kommer inte att ta riktigt ihåg anledning, men jag vet att jag, jag fick eh, våld mot tjänsteman. Jag tror mm. det är fortfarande därför jag inte har något namn på en Alla det andra har, kanske... men jag har fan ingen. Ja, Kurt Olsson har ju det. Ja, jag tog, jag tog det du Jag tror inte det är därför. P-vakter. Alltså, avskyr jag på riktigt. Mm. Jag tycker det är helt sinnessjukt. Vi betalar 500 gånger mer skatt än eh, vi ska. Och då tycker jag det ska ingå fri plats. Jag tror inte på... Nej, Framförallt de här privata små p-bolagen, de kan jag störa mig på så få få När man liksom... Man stå, som häromdagen, jag var på en begravning i onsdags. Mm. Och så finns det inga platser utanför den här lilla kyrkan där vi var. Och så får man ställa sig på, på vägen utanför, ja. liksom. Står inte vägen för någon. Och då åker den här privata p-firman där och ah, lappar fan. begravningsgäster. Och jag tycker det är så... Nej, det där nej, jag, här, här måste jag säga att jag hatar båda. Mm. Tack. Nej bra, då har jag löst en fråga. Vilket... Ah, vad är jag är idag, känner du det? Ja, men det? Man får släppa ut aggressionerna lite. <laughs> eh, ditt favoritprogram på TV, vilket är det? Är det det här do -do som du gör eller? Av de egna menar du? Ja, eller vilket som helst. Alla Du får välja mellan alla Okej, då väljer jag ju inte mina egna program, <laughs> absolut inte. Om man om ska välja egna så är det nog Musikjägarna, ett program som vi gjorde för massa, massa år sedan som är favvis av de man har gjort själv. Mm. Om eh, andras program så är det Alltså Jag kan digga och digga, alltså titta serier och sånt. där, Som tycker tycker jag är, mm. var en oerhört bra serie. Alltså jag gillar den typen av serier. En dansserie som heter Borgen, som går nu igen, tredje delen, börjar i måndags på alltså Fantastiskt politiskt dansserie. Dan, ofta danska serier är grymt bra. Jag gillar serier. Ja, jag du, du gillar, serien, ja, jag gillar den typen. Det um, mm. finns, finns ganska mycket... Bra sånt. Det finns grymt mycket slask på TV tycker jag. Ja, det alltså, finns det gott om. Framförallt, jag tycker Sverige har extremt dålig TV. Vi har ju tyvärr det. Mm, tycker ja. jag. Ja. Ehm, vad var det vi ska fråga? Jo, du har gjort det här programmet Smartare än femteklassare. Mm. Mm. Ehm, och du står ju med ditt manus och allting. Mm. Och du har dina svar och, fr mm. och frågorna. Om vi ser så här då, om du skulle få en fråga, skulle du själv klara den? Jag brukar jag säga varje, varje säsong, nu har utan. vi gjort eh, tre säsonger. Mm. Så När vi sätter oss första gången, när alla frågorna är klara, så brukar jag be alltså, att de frågar mig alla frågorna, så mm. ser jag mycket av frågorna som jag kan utan manus. Så att säga. Och alla de som inte jag kan sätter vi oss faktiskt och går i skola, så att jag ska kunna ska, jag uträkningar kunna det, ja. och ja. allt sånt här. Liksom. Jag är, tyvärr är jag helt värdelös i matte. Jag är sämst i hela världen i matte, um, Så där, där, där missar jag alltid. Jag, Alltså jag är intresserad av vissa saker, alltså geografi och historia och sånt där. De brukar jag ta. Aj. Men mattefrågorna spricker varenda gång. Alltså alltså jag, jag kan inte ens räkna ut den enklaste frågan. Alltså jag är helt kass på matte. Så jag, jag kan absolut inte alla frågor. Aj. Men jag kan nog mer än man tror, tror jag. jag. tror att jag är ganska allmänbildad för att vara så lite utbildad som är. Så jag är. Jag har fått det med... Alltså I livets Aj. skola så har jag fått ganska mycket utbildning. Du har lärt liksom, mycket i, Ja, så jag är Aj. ganska intresserad av mm kan lära man sig lättare. Ja, också, absolut. Ja. Men, men jag är inte smartare än en 50-klassare, Det är Det lovar jag. Vad heter det? Är du med i facket och sånt där? Då? Nej, jag är faktiskt inte med. Mitt fack är musikförbundet och mm. Jag hade varit med i facket om, om musikförbundet hade varit ett sånt förbund som jag hade velat att det var. Men när jag fick reda på att Musikförbundet var under samma som eh, utropare. Då fick mm. jag sån... Nej, det är inte mitt fack är... alltså. Så jag har, faktiskt, jag har faktiskt aldrig gått in i musikförbundet och nu är, det nog, nu är det nog nästan att man skulle göra det. för Nu har musikförbundet blivit mycket bättre, vad jag har hört. Mm. Och det, det var 300. ganska bra att du sa det. Jag har jag inte tänkt på på 20 år, tror jag. Det, ehm... Men det var också en sån typisk Kurt Olsson-fråga. Jag kommer ihåg det. Men konstigt, jag har inte tänkt på, inte tänkt på det på så länge. Så egentligen, alltså, egentligen för, för att trygga musikens eh, mm. framtid eftersom musikens framtid är ganska shaky nu eftersom alla, alla tv-program tar bort livemusik. Ja. Överallt så är livemusik, där du kan då ladda ner från nätet, Spotify mm. som raserar allting vad skivintäkter ja. heter. Ja. Eh, så idag är musikens roll lite så egentligen nu skulle man gå med i facket bara för det skulle ja. jag känna. Så jag, jag skulle nog gärna kunna tänka mig att gå med i facket idag. Ja, okay. faktiskt. Vilken alltså favorit på kanal på TV har du? Um, SVT. Det är SVT? Ja, det är... Men du jobbar ju för dem också eller så du är anställd? Ja, absolut. Jag, jag är anställd på SVT med och projektanställd men jag har mm. ju också jobbat på TV4. Jag jobbar på TV4 i fem år. Och TV4 var en fantastisk kanal att jobba på. Alltså det, jag tror sällan jag haft det så bra som har haft någonstans när jag jobbat på TV4. Men SVT gör extremt mycket bättre program, tycker jag. Men du jobbar mestadels här eller i Stockholm? Nej, hela dock, tiden eller? Göteborg. Jag, jag har haft, Göteborg. haft sån tur. Så jag, alla tv-program jag har gjort har jag alltid gjort i Göteborg. Men det har varit sån flyt. Så det är egentligen, mm. för egentligen borde jag ha jobbat i Stockholm med, med tanke på hur mycket program jag har gjort. Liksom. Men, mm. men jag har fått mina härifrån hela tiden nu det är kanon. Mm, ja, Jättebra, kanon. Det är nog alla frågor vi hade. Vad ja, bra. Mm. Kan, du, du kan ja. inte lägga till hur berättar jag, jag, jag tänkte, tänkte fråga det. Hur brett du hoppat? nu måste vi höra det här. Jag har aldrig hoppat Du har det var inte min gren i skolan kan du man säga. Jag Då fick jag, jag och tjocka Karin satt i, någonstans. Titta på bänken och ja. titta på. Vi fick vara borta då. Men du fick godkänt ändå? Idrott? Jag vet inte ens som man fick det faktiskt. Jag var alltså, helt var... sämst. Alltså. Jag var faktiskt sämst i det. Jag är väldigt bra som idrottspublik faktiskt. Jag har alltid varit intresserad av ja, idrott. Och Applådera och sånt är du bra ja, på i alla fall. Är jag det är, är jag bra. Men utövandet är jag inte så bra Nej. på. Faktiskt. Mm. Men jag tror vi är där idag. Underbart. Tack snälla. Tack så mycket du. Tack.